Nu är den rosa till vem vi är. Jag vet inte vad Aj fan, det på mig. Så den rosa till vem vi är. Atlantar är brött där nog nägg. Det är tjukt i ärva Atlastan. Så det är inte grund till att fara upp på mjörskan. Här satt inte och det är intressant. Atlantar vi som tror eller att man ska göra är att det ska få att följa gänga vid tung och sätche och det är klart så alltså nu så inte klarnar här uppe. Så är för upp Randavägen. Upp på fjället här och så kan jag hem efter och finner jag också det att sätta tältet upp eller kan jag bara åter till bilen. Det är inte så farligt. Farliga. Eller det viktiga är att få turer vi. Nu är kommit ner i mjörskan. Det är syndra och hålet. Det är inte allt, det är inte, men det är mer att det är riktigt suttja det. Det är GPS här och matare. Jag finner på han, men så känns som väcker över rikt och det är kräv, så är det så skulle under och kunna läsa till. Men det är spännande så helt. Och jag vet att det gör. Men det är för att skojma om en timme. Så ta. Det är väldigt gott. Så jag har funnit ett sted. Alltså tält. Så ska man reda vid det. Ring kommer väck och mörker. Ja, det är inte lämt att släppa ner av er. Det må bara finnas det. Ja. Det är inte någon väg. Så, nu är tältet satt upp. Och allt. På, nu är klockan är 5. Och nu är det inte mer här. Och gör det. Det blev så kött mest som det blev nu till skojmor. Han tror så är nog så långt jag lite på sån. Särskilt nu så är det här. Och här är inte nät. Så är det inte vad täckast vi. Leo vänt med. Jag sa något. Jag är inte mer skallt eller något. Inte det är inte mer hejtan. Nu är pura stilt. Och ska det vara gott så vi har sjukt ut. Så jag får packa samman så vi bara gänka beskron. Så nu ska jag få allt packa samman med det torst. Görskvalde och i natt till svärnägg filma. Och det är det att du är enfald och så att det var så rävligt kallt och vått. Så att så det blev snägg att då. Men nu är det så vakna och att jag sov allt det för dejliga. Rycka mig till och sov på sån så att det inte var så kallt. Koka mig på en flaska och lät mig ut kläderna som jag är vid. Så jag li tälton ner och tältet. Det har sett ju upp och jag fann det gott sted att sätta tältet upp. Men det är ejror och så har det onter men jag har gått an båten och en procentiga lejonter. Så rotar jag väl något annat. Jag har alltid sent det nog så flott här, ikke? Och månad och så
Så det är inte kallt och jo. Men när man vaknar till så som det är så alltid inte jag ska lätt ett lätt. Ja, men nu fyrir jag inte mig till att jag skulle färra till Aconcagua som är i Sydamerika och till det högsta fjället som är utanför Himalaya så är det jävligt kallt. Men om akkurat en månad så färger jag till Afrika och det här är något helt annat. Här var det inte så kallt så hette jag med en sån blandingsfyrreisning. Ja, det är gott. Jag finns ju hitta. Jag ska trotsa några lite så nu får jag få mig gå ut i omne. Fylla mig i dunchen. Ja, det är klart. Och så nu att mer för att gänga norrötter till fjällhuset. Efter hinna röjning alltså marschen och med Mo och Sandava. Får i fjätter och Slattandsgötene och kanske ja, och jag nog på igen där. Och får så fjätter av göten i norrut. Det är så mycket pent och klart det här. Det är faktiskt inte lätt affär att han möjliga. Nu har det naturliga nog varit att sagt det var att ja, bilen ställer sig här och jag bara sätta mig i bilen och köra mig hem. Men kvart är det här gjort? Kvart nyttat det? Alltså, det ska tränas till uthållande och man ska följa att här nu stretch nu nog. Ta ska man så här vad ta eka affära ojer. Och så kör bilen stann till här och sa nej nu färdig bara en tur bilen. Ja, det är ganska tamparsten av vändningen som ska till. Till att säga nej. Är färdig ojer. Och det är färdig. Färdig ojer.